Välkommen att lyssna till denna predikan. Låt oss börja genom att be. Gud, hjälp oss att förstå ditt ord. Amen. Dagens evangelium är ur Johannes evangeliets kapitel 7, verserna 40-52. Några ur folkhopen som hade hört hans ord sade: han är verkligen profeten. Andra sade: han är Messias. Och andra: inte kommer väl Messias från Galileen? Säger inte skriften att Messias ska komma av Davids släkt och från Betlehem, den stad där David bodde? Så uppstod för hans skull delade meningar bland folket. Några ville gripa honom, men ingen gjorde det. Tempelvakterna kom tillbaka till översteprästerna och fariserna, som frågade dem: varför har ni inte fört hit honom? De svarade: aldrig har någon människa talat som han. Då sade fariserna till dem: har ni också blivit vilseledda? Finns det någon i stora rådet eller bland fariserna som har trott på honom? Men den här hopen som inte känner lagen, den är förbannad. Nikodemus, han som tidigare hade kommit till Jesus och som var en av dem, sade: inte dömer väl vår lag någon utan att man först hör honom och tar reda på vad han har gjort? Det svarade: är kanske du också från Galileen? Om du undersöker skriften skall du se att ingen profet kommer från Galileen. Jesus öppnade oss porten till Guds rike. Jesus dog på korset och uppstod från de döda. Så är synden försonad och vägen till Guds rike öppen för varenda människa i världen. Och hur kommer man in? Som ett litet barn. Vad krävs? Det enda som ett litet barn kan, att lita på att Gud tar hand om allt. Vad Gud bjuder oss är alldeles otroligt. Jag körde en tidig höstmorgon längs en kurvig väg då ruska var som bäst. Dimma, solljuset och mörkret spelade med varandra och fick mig tänka hur härligt är Guds skapelseverk. Ett litet stycke senare körde jag förbi en gallradsskog. Fast jag såg i den många spår av människohand, kändes Guds handavtryck fortfarande vara kvar. Många kristna har tilltalats genom Guds handavtryck i Bibeln. Bland otaliga exempel tänker jag på två bibelställen. En är i Första Mosebokens kapitel 3. Då öppnades ögonen på dem båda och de märkte att de var nakna. Och det andra stället är ur Lukas evangeliets kapitel 24. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom, men han försvann ur deras åsyn. Den första beskriver två människors reaktion genast efter syndafallet. Den andra beskriver två människors reaktion när de kände igen Jesus, syndares frälsare. Gud är pålitlig och vill vårt bästa. Litet på samma sätt som ett litet barn litar på att föräldrarna vill hennes bästa och tar hand om henne i allt. Gud använder den största mänskliga kärlek, mors kärlek till sitt barn, som bild av hans kärlek till oss. Kan då en mor glömma sitt barn så att hon inte förbarmar sig över sin livsfrukt? Och även om hon kunde glömma sitt barn, ska jag inte glömma dig. Men Jesus säger om porten:
Den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Varför? Varför vill inte människor ta emot en sådan erbjudan? Varför finns otro? Gud är en dold Gud. Han är ofattbar och allsmäktig. Ingen människa kan varken se eller fatta honom. Vår syndfulla natur hindrar oss att lita på Gud. Vår syndfulla natur vill hålla för sann bara det som vi ser och förstår. Och vi blir jättelätt påverkade också vad andra säger. Vårt förnuft är en gåva som Gud har gett oss, men det var inte tänkt att styra oss på egen hand. Så länge som vi gör så förblir vi Guds fiender. Vårt förhållande till Gud beskrivs bäst med ordet otro. Otron förorsakar att vi tror på många lögner som Guds fiende lockar oss tro. I synnerhet handlar det om Gud. Om Guds ord är pålitligt. Ofta påstås att Bibeln kan inte vara Guds ord eller att dess innehåll måste anpassas enligt nutida forskningens resultat. Jag tänker då en tidningsfotograf som tar en bild med sin digitalkamera. När den publiceras påpekar någon läsare till ofullkomligheter i fotot och ber att det ändras. Då säger fotografen: jag ska inte ändra det. Inte ens minsta detalj. Inte en enda pixel. Annars motsvarar den inte verkligheten. Vårt läge vore hopplöst, men Gud som älskar oss har förbarmat oss och själv tagit initiativ. Bibelns ledtråd är Guds stora kärlek gentemot oss syndare. Samma kapitel som berättar om syndafallet ger första löftet om Messias som ska komma och övervinna syndens makt. Men även hos dem som har vänt sig till Gud håller otro envist fast vid en kristen. Fiendens enda målsättning är klar och tydlig: att få oss överge tron på Gud. När Jesus dog på korset och uppstod från de döda besegrade han fienden och tog ifrån honom alla vapen som han litade på. Fiendens enda kvarstående vapen är lögn. Den är ännu ett farligt redskap därför att vår naturliga benägenhet lockar oss fortfarande tro endast det som vi kan se. Och lögners grepp tycks öka i dagens värld. Ett exempel är det som jag upplever ofta själv och som kanske också många andra. Jag vaknar mitt i natten. Vänta på att somna igen. Men nej. Då kommer jag ihåg en viktig sak som jag hade glömt göra föregående dag. Och får jag den bort från tankarna försöker jag somna igen. Men plötsligt börjar nya tankar välla fram och en hel av dem är inte alls trevliga. Åtgärder som jag borde ha vidtagit. Konstigt att man glömmer bort sådana under dagtiden. Men värre är det saker över vilka jag har inte någon kontroll. Hotbilder om vad som kan hända eller vad som kommer att hända. Om hälsan, arbetet, ekonomin, närstående, världen. Jag vet att det enda kvarstående hoppet är att be för dessa. Men det tycks inte heller lyckas. Vad kan man då göra? Gud har gett sina ett alldeles utmärkt verktyg som kan förhindra alla fiendens angrepp. Det är bönen.
Bönen är Guds stora gåva till oss. Tänk att bönen ger dig en direkt och omedelbar kontakt med Gud. Därför gör djävulen sitt bästa att hindra oss be. Han har ett gott urval av verktyg till sitt förfogande. Gemensamt för alla att det är lögner. En lögn som han ofta använder är att övertyga dig hur usla dina böner är. Gud hör dina böner dygnets alla stunder. Pinar en hotbild dig mitt i natten. Då behöver du inte ens formulera till Gud vad du menar. Bara sucka. Gud, ta hand om den. Och kommer det därefter en ny så, fortsätt göra detsamma. Gud hör våra böner och dessutom stöder han oss i all vår svaghet. Detta gäller oss, vår ångest under nattens stunder. Faders hjärta blir oss då ännu mera uppenbar. Om detta skriver Paulus i Romarbrevets kapitel 8. Så hjälper också anden oss i vår svaghet. Ty vi vet inte vad vi bör be om, men anden själv ber för oss med suckar utan ord. Och han som utforskar hjärtan vet vad anden menar, eftersom anden ber för det heliga så som Gud vill. Och han fortsätter. Vi vet att för dem som älskar Gud samverkar allt till det bästa, för dem som är kallade efter hans beslut. Härligt att det är det enda att lita på. Detta stora privilegium har varje Guds barn. Låt oss be. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten, och härligheten, i evighet. Amen.